61112 eller 61110, en triangel har hörnen i punkten 0 och 1 här. Och sen har vi 3 och 2. 3 och 2. Och sen negativ 1 och 3. Där. Den där triangeln vi pratar om. Nu ska vi ta en annan penna för att lösa A då. Så, ange koordinaterna för triangelns hörn då den speglas i x-axeln. Så den här x-axeln som är spegel, så den ska vara, den punkten ska vara speglas här och den punkten ska vara där och den punkten ska vara tre stycken där. Så. Så har vi först är det 0 och negativ 1. Sen har vi 1, 2, 3. 3 och negativ 2. Sen har vi negativ 1 och negativ 3. B, vi tar en annan penna. Så, speglas i y-axeln. Så det betyder den här punkten behöver inte speglas, men den punkten 1, 2, 3. Så har vi 1, 2, 3, där punkten. Och den här punkten, där punkten. Så har vi. Så har vi istället 0 och 1 fortfarande. Och sen har vi 1 och 3. Och sen den tredje blir det negativ 3 och 2. Alltså i axeln är det spegel. Så det måste, den måste speglas med den och den måste speglas med den. Okej. Och C, en annan penna. Där grön. Rotera 90 grader. Mot oss. Runt A. Vår A är den här. Så. Så vi skulle kunna räkna att den här förlänger vi den här. Så. Då har vi 80. Så det ska vara 90 grader. Ja. Så. Så den måste vara den. Och sen om jag skulle. Och jag gör exakt likadana med den här punkten. Om jag förlänger den. Så får jag. Den här är som förlängning. Det måste vara här. Är 90 grader på den. Hoppas att ni ser den. Alltså den här är förlängningen. Det är 180 och hälften av den som måste vara den här. Så den här punkten. Så mina punkter nu är den och den. Så. Så mina, den gröna triangeln då är 0 och 1 fortfarande. Sen har vi negativ 1 och 1, 2, 3, 4. Och den tredje punkten är den punkten. Negativ 2 och 0.